När jag var liten så hade jag en del knäppa grejer för mig. Och bland annat så sparade jag på mynt, eller ja, gamla, eller skatter skulle jag vilja säga. Jag samlade på sånt som jag tyckte såg värdefullt ut. Jag hade en stor myntsamling och sen mitt liv liksom, det gick sönder lite när jag var typ 15, 16, 17 där. Så att jag förlorade allt. Jag har hittat den nu. Den kommer säkert snart. Nu. Oj! 2 kronor, 20 000 kronor. Escobar Cash. 100 000. Jaha. Jag köpte en ny TV där som jag ska ha på väggen där, tänkte jag. Behöver ha mer ljus. Så där, lite gejs på den, men man ska ha stativ i kameran. Så där någonting kanske, eller? Så jag sitter så här. Oj. Blir det bra nu? Det här känns bättre för mig i alla fall. Man ska snus. Jag tänkte göra så här. Det börjar ju närma sig jul nu. Så jag tänkte att vi ska ha lite julmys här nu på kontoret. Du och jag. Vi ska dricka glögg. Och sen så har jag har min favoritkopp. Höll på att säga, jag aldrig drucker den här. Jag fick den här av min dotter. När jag var liten så lekte jag med... Jag lekte ju affärsman. Jag gick runt med portfölj och så här. Jag hade en del knäppa grejer för mig. Och bland annat så sparade jag på mynt. Eller ja, gamla... Eller skatter skulle jag vilja säga. Jag samlade på sånt som jag tyckte såg värdefullt ut. Och... jag hade en stor myntsamling och gamla pengar överlag så här. Och sen mitt liv liksom, det gick sönder lite när jag var typ 15, 16, 17 där. Så att jag förlorade allt typ och hade ingenstans att bo så här. Så att den där myntsamlingen, den försvann någonstans där mitt i den stormen. Och... jag har alltid funderat på vart det där tog vägen och undrar om det där var värt någonting. Och så var jag hemma hos min, jag bodde hos min farmor ett par år när jag var liten. Och så var jag där för något halvår sedan och så berättade jag för henne, kommer du ihåg? Jag hade ju en myntsamling. Ja, den ligger ju där uppe i skåpet. Vadå, har du kvar den? Så jag har hittat den nu och jag då tänkte att vi skulle gå igenom det och se om de där grejerna är värt någonting. Det är lite roligt där. Den ligger i den gamla skattkistan. Och så står det, rör ej, Jonas antik skatt. Särskriv redan på den till. Här står det, stulna saker, mycket värdefullt, pengar och ting. Att det är stulet, till viss del ja. För jag var en liten djävulunge när jag var liten. Men, vissa saker fick jag och vissa saker suger jag på hittat. Men, vi ska öppna den här. Och så ska vi kolla vad de här grejerna är värda. Jag tänkte jag går ut på nätet och kolla om det är värt någonting. Tänk, jag kanske sitter på världens skatt här. Alltså på riktigt, jag har ingen aning. Jag har aldrig kollat upp vad de här grejerna är värda. De kanske inte är värda ett jävla skit. Och mycket som har försvunnit kanske har blivit stulet. Någon annan har rotat i det här och hittat grejer som har värt något. Och så har de lämnat kvar skiten. Vad vet jag, vi får se. Jag ska värma på glögg. Har den med den här pausen eller? Jo, så va. Jag har ju jämt hörlurar på mig. Det vet ni som följer mig på TikTok och sådana grejer. Jag går jämt runt med hörlurar och det är för att jag jobbar alltid själv. Jag trivs med det för att jag tycker att på arbetsplatser och sådär där man sitter i fikarum och pratar och sitter och pratar om väder och vind och sådana ytligt jävla skitsnack, det är värt noll för mig. Jag går jämt runt med hörlurar, jag lyssnar på ljudböcker och poddar och utbildar mig hela tiden. Jag lyssnar på ekonomipoddar och självbiografier med framgångsrika människor och sådana grejer. Alltid gjort det. Och som jag sa i en annan video. Om du vill lära dig att flyga som en örn ska du inte omge dig med höns. Och har man inga örnar omkring sig då får man ha dem i öronen istället. Och därför så har jag alltid hörlurar. De här är från Studio. Det är svinbra ljud. De är jävligt prisvärda. På riktigt alltså. Sitter gött som fan. Asbra batteritid. Svinbilliga. Och skitbra kvalisorta va.
Och jag tänkte tipsa om det här nu eftersom det är snart jul. Ni kan köpa julklappar eller köpa till er själva. Det är perfekt julklapp. Anger ni Livros 15 så får ni 15% rabatter på orden också. Så ni vet, studio, skitbra lurar, skitbra ljud, skitbra batteritid. Nu ska vi gå igenom den här skiten. Jag ska värma på glöggen först bara. Vilket som fan det. Ta lite glögg ni med om ni har hemma. Så myser vi här nu och så ser vi om jag har blivit rik. Are? Rikare? Är jag rik va? 150 miljoner before 10 står det där på skylten. Och ni undrar vad det betyder så är det mitt bolag, The New Generation AB. Har som affärsplan där att vi ska ha ett eget kapital på minst 150 miljoner kronor innan jag är nöjd där. Och det är ett bolag som man kan gå ut på thenewgeneration.se va? Ja, det är det. Och så kan man signa upp så där om man är intresserad av att bli delägare. Och så är vi 150 delägare eller 155 eller vad det är. Ja, det är följarna helt enkelt. Och ja, jag ska värma den här först. Vänta lite. Glöggen är i mikron här nu va? Nu ska vi se. Vad fan är det för bös? Okej. Okay. Vi googlar lite och kollar vad skiten är värd. Den här var ju sunkig. Jag har lagt in den gamla skit. Nu är glöggen klar. Oh! Jag är beredd! Det här är en gammal en krona. Sveriges Riksbank. Oh jävlar. Så där ser den ut. Det står Sveriges Riksbank. En krona. Med guldmynt enligt lagen om rikets mynt 1873. Och sedeln är från 1875. Oj, den är från 1875. Det är fett länge sedan det. Ja, gött om jag häller glögg på det. Jag lägger tillbaka den i den här bajskurven här nu. Tänk om jag skulle få världens damp nu. Och bara så här tvångstankar bara. Jag måste bara riva sådär. Nu ska vi se. Oj! 2 kronor, 20 000 kronor. Det vet jag att jag har för ett stycken. 1 krona, 1875. Så kallad så kotia. Ja, där är en sån. Det är en sån jag har. Värd något då. 1 krona sedel. 900 kronor högsta bud. Jag vet att de här 2 kronorna som jag har någonstans. De vet jag att det är de enda jag har kollat upp. Jag såg att de såldes för 2000 kronor styck. När jag var liten. Eller ja, typ 15. De har alltså gått upp 1000% sen dess. Tradera, här har vi sedel. Fan, de är inte värda mycket alls ju. 350 kronor, vad är det för jävla skit? Här har jag lagt en sedelfodral och trodde att det var värt mycket som helst. Okej, vi kollar vidare då. Vad har vi här då? Det är inte bara svenska pengar det här. Cent, Kanada, Kanadadollar. Ser ni någonting eller? Undrar vad det är värt då? Silver coins. Ja, det är riktigt silver. Så ser vi hittar den här. Där, Elisabeth 2. 1889. 350 kronor. Vad är det för jävla skit? Vad är det här då? En gammal tändare. Är det någon av de här eller? Den är gammal. Så vi sätter ut det på, vi sätter ut alla de här grejerna på annons och kollar om det blir en får något fört. No, fan, så där ser den ju ut. Den ser ut så där. Noble Gaslighter vintage. Ja, nej, det är inga pengar i det här, vet du. Det är bara några hundralappar. Mm, vi går på nästa. Men då liksom värt en del stålar för att vara lite böjk. Vad fan har vi här då? En tändsticksask. Oh. Här har vi massor med mynt. Här, en 2 krona. Kom det upp direkt. Ska vi se. Svenska mynt. 1947 var den därifrån. Den var inte så gammal, eller? Den ser ut så där om ni ser. Jag vet inte om ni ser. 2 krona, 1947. Vad är det för skit? 90 kronor. Fan också. 58 kronor. Vad är det för jävla röv? Vad har vi mer då? Sveriges konung. 5 kronor från 1935. 275 kronor. Ja, det är i alla fall värt mer än vad det står på dem. Men du, här har vi en gammal. 2 kronor från 1878. 1878. Oj, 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 oj!
Här har vi från 1876 som går för 20 000 kronor. 1878. Det är den där gubbjäveln. 85 kronor. 1892. 1876. Varför var den där så dyr då? Varför är den här så dyr? 2 kronor. Det är precis det som jag har. För sen här står det 1878 på den där. Står det 1876. 1878. F*** också. Den verkar inte vara värd så mycket den här. Jävlis. 80% silver. Fan, den är tung alltså. Vad är det här då? Fan, står det så små jävlar. En sjättedels skilling. Från 1839. 180 kronor för den här lilla jäken. Här sitter någonting ihop. Oj, det här är en gammal det. Ett öre från 1715. 1715, det är fett gammalt det. Oj! Ett öre, nej. Varför var den där så dyr då? Vismar, penning. Fan, det är inte värde så mycket. Som jag tänkte. Vad är Sveriges konung? Jag vet inte vad pengar är det här. Men det här då? 1876, det är ändå rätt. Alltså det gamla grejer från 1700-talet. 1715. Vad är det nu? Det är 307 år sedan. Det är fan gammal, det är länge sedan alltså. 2 kronor 1876. 200 kronor. Fan, jag trodde jag skulle bli stenrik. 103 kronor. Det är i alla fall, det går upp mer än vad det står på dem. Det är ju bra. Jag kan ju ingenting om sånt där. 50 öre. Fan är det jag sparar på? När jag var liten så gick jag... Morsan skickade ner mig att köpa cigaretter när jag var liten. Då var jag 6 år. Då gick jag ner och köpte cigg åt henne. Och då kommer jag ihåg att om man hade en 50-öring så kunde man köpa ett bugg för det. Vad kostar ett bugg idag? 2,50 eller? 3 spänn eller? Är någon som vet vad det här är eller? Ser ni vad det står där? Den är väldigt risig. Vad har vi mer i den här lådan? Gamla klockor och grejer. Vi kollar upp en gammal klocka då. Det här är inte bra content. Det vill jag inte påstå. Men jag tänkte att vi kan ha lite mysigt här. Bara, alltså har du inget att göra i bakis? Kolla om jag hittar något dyrt här. Rul. Vad står det? Rula. Den ser ut att vara 420 kronor. Fan, det är några tusen där ändå. Vad är den här då? Hans. 540. En ring. Hans. Det kanske är han som äger den. Hör av sig nu. Vad fan har du snott hos mig? Old ring. Old ring. En gammal ring. Alltså det är gammal skit. Vi får se. Inca block. För det fanns någon som hette så. Vad fan står det där? 17 jewels in cablock. Jag blir så nyfiken för jag vill hitta exakt den innan jag ger leme. Det är gött med glögg. Jag hoppas ni har tagit en liten glöggjäkel där hemma. Jag lägger ner den. Är det någon som vet om den här är värd något? Hör av det. Ja, det står ju ingenting på den här. Är det någon som vet om den här jäveln är värd något? Hör av det. Vad fan är det här för skit? Så lite fancy ut. Made in Switzerland. Kan man inte Google bildsöka på något sätt? Man tar bild på den här. Hur fan gör man det då? Söker efter resultat. Det här var ju mycket bättre. Jag förstår inga priser. $79. Ännu mer gamla ringar och grejer. Och jävla mycket ringar och skit. Ja, det är en sån. Jävla vad bra grej. Vinnande bud. 150 euro. Vad är det den här då? En tändare. Nej. 25 öre. Kostar en sockerdricka. En sockerdricka te. Vad är det här för gammal klocka då? Rio. Undrar vad det här Rio fick ur. Rio. Den lägger vi ner.
Vad är det för gammal tändare då? Bull Light Ignition. Fresh. Guld. Rare. Är det den där? Rare Diplomat. Den var rätt lik alltså. Vad står det för pris? Ja, det är en tusing. Men det är inte exakt den. Är någon som vet om det här är värt något? Ta det, ge mig 1000 spänn. En till gammal tändare. Brown. Made in Germany. De kallar sig Brown. Känner ni igen det? Brown var namnet. Brown på omslaget. Brown. Där. Lighter. Vilka? Brown. Oj, den brann. 2000 spänn. Det är någon som vill köpa. Det är, fan, det är värt lite det ändå. Gammalt armband. Ett armband till. Alltså man har ingen aning. Den här skulle kunna vara värd hur mycket som helst. Hur ska jag veta liksom? När det inte står något. God halskedja. Ska jag på med. Det här halsband är ingen idé att försöka kolla upp. Det är helt omöjligt. Här har vi tändsticksasker. Smoking Turk. Smoking Turk är det där på bilden. Gamla jävla tändstickor och skit. Det är väl inte värt någonting. Och vad är det värt då? Det var inte värt så mycket. Några tusenlappar. Men ja, så är det med det. Vad fan är det här då? Escobar Cash. 100 000 Escobar Cash. Nej, jag ska ju bara. Det är Olof som har skickat. Det var länge sedan. Det här ska ni... ja, ni får göra vad ni vill. Jag tror inte det går att köpa ens längre. Det är inte värt något i alla fall. Jag fick det för att jag hjälpte han att skapa den här valutan. En gång. Vad fan ska vi göra då då? Det var ju bara skit där. Ska jag visa vad mina fastigheter är värde kanske? Här är den här som jag gjorde en video om en gång. Kakir Residence. Jag köpte en lägenhet för 240. Jag gav, ja, lägenhet en handpenning på 240 000 och så fick jag ingen lägenhet. Kakir, vad heter han? Kakir. Fan heter han? Aydin Kakir i vad fan heter det? Alanya. Får ni kontakt med han så köp inte, för han lurar bara. Som, här har vi registreringsbevis för mitt varumärke. Hulk. Det är en lite rolig grej. Jag varumärkesregistrerade Hulk en gång. När jag höll på och sålde kostnadsskott. Grejen är att Marvel, ni vet Marvel, ja. De hade inte det varumärket varumärkesregistrerat i Sverige. Så jag registrerade det och fick det. Och sen så försökte de stämma mig och grejer. Men jag vann den tvisten. Vi ska se om det finns någon tidningsutklipp från det. Kosttillskott får behålla biffigt namn. Får man döpa sitt kosttillskott i Hulk Extreme? Nej, menar seriejätten Marvel i USA. Ja, menar Patent- och registreringsverket i Sverige. Det är ett företag i Kristinehamn som valt det hulkiga namnet till en av sina produkter. Ett kosttillskott. Ett dåligt valt namn tyckte serieföretaget Marvel i USA. De anser att namnet kan förväxlas med deras eget varumärke Hulken. Den heter ju Hulk på engelska också. Det var också en Hulk på framsidan där. Företaget menar att namnet är så likt att det svenska företaget kan åka snålskjuts eller vara skadligt för namnet. Och att det är starkt förknippat med Marvels produkt och har varit det under många år. Men Kristinehamnsföretaget håller inte med. De menar att Hulken förekommer flitigt i svenska firmanamn och varumärken och tycker inte att namnet är automatiskt kopplat till Marvel. Patent- och registreringsverket håller med. De anser inte att märkena är så lika att det går att förväxla. Och tycker inte att företaget kränker Marvels upphovsrätt genom att använda namnet. Så jag vann den tvisten. Det är lite roligt faktiskt. Varumärkesregistrering. Här är ett namnbevis. Bolivros. Vad har vi mer då? Skandiamäklarna. Ska registrering som... YouTube-racet. Ja, har du. Det är mycket grejer den har. Vart fan hade jag fastighetsvärderingarna då? De ligger väl på mejlen kanske. Eller så har Petra tagit dem. Jag har fan inga värderingar där.
I fysisk form, såg jag. Men jag är rik som fan i alla fall. Och gött är det med glögg. Jag tänker lite på det här, thenewgeneration.se. Det är ett företag, va? Och vi håller på mycket med automatisering och digitalisering och så här. Vi håller även på att starta lite webbtjänster och sådana grejer. Vi håller på att starta, vi ska lansera nu om någon vecka en tjänst som heter Collexa. Jag vill inte prata för mycket om det, men det kommer vara relativt revolutionerande och kommer göra att folk tjänar pengar som fan på den här tjänsten. Så det kommer bli jävligt spännande och kul att lansera. Och sen håller vi på att bygga en fastighet som kommer se ut så här ungefär. Alltså vi bygga. Och alla de här grejerna som vi håller på med kan man investera i. Men ni får ja, det här är ingen jävla Discord där jag visar teknisk analys och NFT:er och talar om hur ni kan köpa någonting som inte är värt ett jävla skit. Det här är ju så här blir man rik på riktigt. Men i alla fall, man kan gå ut på thenewgeneration.se så kan man registrera sin mail där och så hör vi av vad som när det kommer nya investeringsmöjligheter. Mm. Snart är jul, hör ni. Är det mysigt där? Nu ska jag dra iväg på en sväng. Ni får det så jävla bra. Det var en lite udda video idag det här, men vad fan, så är det med det. Köp studiolurar på studio.com, Livros 15 för 15% rabatt. Så får ni ha det så jävla bra, så ses vi i nästa video. Hej då.